Hur stor är sannolikheten för vinst? Aha! Okej, okay. hur ska vi ta och bedöma det här då? Ja, här ser vi att vi har en fjärdedel av en cirkel. Och så sen om vi fortsätter och drar den här linjen rakt ner. Här har vi ju hälften av cirkeln på ena sidan och andra hälften på den där sidan. Och då ser vi det att den här tårtbiten och den här tårtbiten är lika stor. Så vi skulle kunna dela av den här delen också i två lika stora delar. Och då ser vi att vi har tårtbitar som är en åttondel av det här varvet. För om vi drar så här så kan vi dela in, vi kanske gör det. För att visa att vi får åtta stycken lika stora bitar. Ungefär sådär. Jag ser att alla bitar är lika stora. Så tre bitar av totalt åtta. Så Sannolikheten för vinst. Det är då tre stycken sådana här tårtbitar som är vårt gynnsamma utfall. Av totalt åtta. Så Sannolikheten är tre åttondelar.